Då ska vi dra igång avdelning 2. Det är så här att de här avsnitten blir ju rätt så långa när man går igenom de här verktygen. Så nu ska vi titta på nästa som är då subtraktiv svepning. Välkomna! Så jag har förberett lite grann med att ordna en liten stolpe som jag har då gjort transparent. Och nu ska vi använda då 2 stycken sketcher till det här. Så vi markerar först en och den lägger vi i XY-planet. Och det kan vi göra då en helix igen. Vi kan göra en sån där. Trycka close. Då ligger den där nere, ser ni. Vi ska ta en till. Och den kan vi lägga här uppe. Markera ytan. Och så klickar vi på sketch. Och det gör vi då en ring. Cirkel. Sådär. Vi ska ta och lyfta upp den här lite grann. Vi markerar första. Och så ser vi här under attachment. Och så går vi på position. Och så flyttar vi upp den 10 bara. På Z. Z är ju det blåa rakt upp här. Nu ska vi använda det här verktyget. Så vi börjar med första skissen. Och klicka på svepning. Och så lägger vi till ett snitt. Sådär. Och då får vi en så kallad preview som det heter. Man får en föraning vad som kommer att hända. Blir det inget rött i, då fungerar inte det du har gjort. Så det här är viktigt att det blir en röd. Det betyder att om jag klickar OK nu så ser vi att det har fungerat rakt igenom alltihop. Så med bodyn. Och så går vi på utseende och så drar vi tillbaka vår transparenta bit. Så ser vi att den fungerar alldeles utmärkt. Våran lilla svepning. Och sen kan man då, jag ska se här, det blev nog inte riktigt bra. Vi ska se utförligt där. Så, jag fick den inte hela vägen bort. Så där ser vi hur vi har gjort en liten kant ner till. Och lägger man musen över så ser vi också i transparent hur det har blivit. Här kan man då ändra om man vill. Så går man in på den första sketchen, dubbelklicka på den. Och så minskar vi ner den till en liten kon. Och så tittar vi på den hur den blir. Så ser vi att han har minskat ner den till en väldigt, väldigt liten kon där. Så man kan alltså ändra de här sketcherna. Klickar man en gång till. Nu är den här låst vid centrum. Och då klickar man på den pricken. Och så raderar man. För då kan man flytta den lite grann. Sådär. Och tittar man då i den. Hur den ser ut. Lägger musen över så ser man att man har flyttat den lite grann. Så där kan du ändra sketcherna. Men här är då likadant egentligen som de gula här uppe. Man bygger eller tar bort material mellan 2 skisser. Nästa ikon är då motsvarigheten, eller motsvarigheten, det är samma sak som subtraktiv svepning. Skillnaden bara att här använder vi en path, en linje som den kommer att svepa igenom. Och där finns det 2 stycken, kan man säga, 2 stycken alternativ som man kan jobba efter. Jag ska visa dem lite snabbt. Vi börjar med att lägga en sketch på den här ytan först. Och då kan vi ta en hexagon som vi lägger där. Och trycker close. Sen gör vi då en sketch till. Vi lägger den på den ytan och markerar. Nu gör vi någonting som kallas för en polyline eller B-spline. Vi börjar strax utanför och så markerar vi sådär. Jag ska göra det rätt så snabbt för det är lite mycket att gå igenom med just den här delen. Där har vi gjort en liten path som det heter.
Det man ska tänka på då, det är det att det är inte jätteviktigt att den här ligger så att säga exakt i mitten. Utan det viktigaste är att den ligger så att den touchar, som jag kan visa med det här exemplet. Vi lägger den väldigt nära där, så ser ni vad jag menar. Och trycker på close. Och nu ska vi bygga då den här sketchen utifrån den här banan. Och då väljer man första sketchen där. Vi klickar på det verktyget. Och så väljer vi objekt eller kant. Skillnaden mellan objekt och kant är att objekt är hela pathen här. Kant, det är flera olika linjer som är sammankopplade. Och då tar man varje linje för sig. Så nu väljer vi objekt. Och klickar på objektet. Och då ser vi hur den här lilla hexagon följer hela vägen runt. Här får vi en litet brott. Och då kan man använda den här fungerar. Man har runda hörn. Det hjälpte inte där. Och man kan säga så att det här röda, det är en preview, en visning vad som kommer att hända. Om du gör en svepning och inte får den här röda fältet, då har du misslyckats. Då kommer det att säga ifrån att det inte är okej. Men vi ska göra en liten detalj till. Det som skiljer de här två modellerna åt är att man gör 3 separata skisser. Vi gör en här, vi gör en linje och vi gör en sketch. De sitter inte ihop på något sätt. De touchar varandra men de sitter inte ihop. Och så väljer vi cancel. Där. Sen ska vi lägga en sketch till. Och innan vi gör det så ska vi ändra de här punkterna som ni ser ut i kanten här. Så man ser dem tydligare. Då markerar vi 2:an. Och sen går vi in på vy. Och då ser vi här nere, om man scrollar ner lite grann, så står det point size och line width. Point size är 4 och då sätter vi 9 där. Då ser man att de här punkterna blev lite större så man kommer åt dem om man ska klicka på dem. Nu väljer vi en till skiss här borta och trycker sketch. Och här ser man punkten som vi har gjort. Och här ser man då att den har inte touchat riktigt där. Så vi ska dra ut den. Vi trycker våran skiss igen. Där. Och då ser vi att den går inte igenom. Så vi drar ut den igenom sketchen. Och trycker OK. Nu tar vi den där. Och då väljer vi då en rektangel kan vi göra. Och den drar vi upp som ni ser här. Att den ligger och touchar där. Och där ligger den som vi ser. Nu ska vi flytta den hit bort på utkanten. Vi markerar den. Går tillbaka till data och så står det position och Z. Och så ska vi flytta den så att den landar på rätt. Vi kan ta 50. Och det var 50 meter. Det var inte så bra. Millimeter ska det vara. Och vi hamnar på fel ställe. Vi ska välja minus istället där. Minus 50. Och så fortsätter vi lite till. Vi ska lägga ut den så att den ligger strax utanför där som ni ser. Där ligger den utanför. Nu gör vi om alltihop. Och då väljer vi våran sketch först. Vi hämtar verktyget. Klickar på objekt. Och då gäller det att komma åt, inte inne i kroppen utan här ute. Och där ser vi att den har hämtat rektangeln, men den slutar också där som ni ser.
Där ser man det tydligt. Och så ska vi lägga till den här skissen. Och längst ner står det snittomvandling. Och då står det konstant. Och då klickar vi på den och så väljer vi flersnitt istället. Och då klickar man på lägg till snitt. Och då markerar vi den som vi har gjort. Så där. Och då ser vi att den flyttade ut och slutar vid den andra. Han slutar vid punkten här ute som ni ser. Han har ju följt hela linjen hela vägen, men han har ändrat sig från att vara en hexagon till en rektangel. Återigen har vi fått en röd sån här liten preview som det heter. Det innebär att den är okej. Då kan man klicka på OK-knappen. Och så ser vi då att det blev, nu gjorde jag en liten mall som inte var riktigt genomtänkt. Här ser man då att den har inte kunnat följa riktigt runt. Men som sagt, det här är bara en liten idé hur man kan jobba. Nu ska vi ta alternativ nummer 2. Och då är det så här att man väljer en ny skiss. Och den lägger vi då i XZ igen. Och trycker OK. Och då börjar man med att lägga den här path som det heter. Och den kan vi gå härifrån. Ska jag göra den lite snyggare. Och det här gör jag mest bara för att vi ska se hur det ser ut. Och så lägger vi den så där. Vi ska göra, vi trycker close där, då ser ni att vi har byggt den där nere. Vi lägger till en skiss till i XY. Och vi går ner och visar snitt så vi ser tydligare. Och där väljer vi då en rektangel. Vi tar om det, jag träffade inte mittpunkten. Så vi lägger en rektangel som ser ut så där. Och sen lägger vi en till i XY. Och sen gör vi så att vi väljer en hexagon där kan vi ta då. Bara för att vi ska ha någonting att visa. Vi visar snitt först. Och sen lägger vi upp en så där. Där har vi nu skapat en path, en linje. Vi har skapat 2 stycken skisser. Vi ska börja med att flytta upp våran path i mitten. Och då trycker vi återigen på position. Och det är ju då Z. Vi tar den 40. Se om det räcker. Där tycker jag ser rätt så bra ut. Vi kan ta 50 faktiskt. Vi sätter 50 där. Kommer upp en bit. Nu kan vi släcka ner våran subtraktiv pipe så länge. Så vi bara har de här skisserna att jobba med. Nu ska vi placera de här skisserna ut i kanterna här. Och då ska vi börja med att ändra point size till 9. Så vi ser punkterna. Så där. Vi har sketch nummer 1. Eller 5 heter den. Högerklicka och så står det attachment editor. Och det ser vi då att vi har lagt den första i, alltså den som heter 001 har vi lagt i XY. Vi raderar det och så klickar vi på referens och så tar vi första punkten där ute. Vi tar en referens till att den ska ligga på den här linjen. Och så står det att den ska vara normal till kant. Och där har vi då anslut till böjd kurva. Och det betyder alltså att vi klickar den där. Och trycker OK. Då ser vi att den ligger väldigt fint i böjen där. Vi tar nästa. Högerklicka där, close. Vi ska markera den. Högerklicka, attachment editor. Vi tar bort den låsningen som finns. Och vi trycker på referens 1. Vi markerar den, att vi vill ha den ligger där borta.
Och vi tar referens nummer 2, att den ska ligga på den linjen. Och frenet normal. Okej. Nu kan vi tända våran låda igen. Och då ser vi här hur vi har skapat en ny sketch. Innan vi gör någonting så ska jag visa någonting som just skiljer de här åt. Och det gör det att om jag flyttar den här pathen nu. Vi kan titta på den, vi markerar den. Och så går vi tillbaka till data och så väljer vi placement. Vi tittar på axel här exempelvis. Nu är det då Z-axeln som är aktiverad med en 1. Så om jag klickar på vinkel här nu. Då ser vi hur den ändrar sig. Ska se, ändrar sig ingenting. Av någon anledning. Vi ska se vad som har hänt där. Om han har låst sig kanske. Vi tar X. Aktiverar den. Förlåt, jag har valt fel. Nu ska jag visa någonting här som man då kan jobba med. Vad som skiljer egentligen den här modellen åt mot den andra. Därför att här uppe så la vi en separat skiss. Vi la en helt separat path och en separat skiss. Och så bygger man igenom. För det var inte så viktigt var vi hade den här linjen någonstans. Nu är de sammankopplade de här två. Eller de här två skisserna med våran linje. Vi går till attachment. Och vi går till vinkel. Och vi har Y markerat. Om vi då tittar på vinkel här. Och så klickar vi på den. Så ser vi hur man flyttar den. Ska se så att det kommer utanför där. Och här ser man då. När man i samband med att man ändrar den. 15, vi kan ta 10. Och när jag trycker OK så flyttar sig sketcherna tillbaka till sina punkter. Vi kan testa en annan axel och då tar vi Y. Vi aktiverar Y. Och då ser vi här i och med att både Z och Y är aktiverad och så väljer man 10% så rättar han till sig på en gång. Och väljer man X också så ändrar han sig helt och hållet. Nu har vi aktiverat alla 3. Och om jag då klickar här på vinkel. Då ser vi hur han skruvar sig hela tiden. Och när jag trycker OK så landar sketcherna på respektive punkt. Det är vad som skiljer dem åt. Vi kan dubbelklicka på den här sketchen. Och så flyttar jag ut utanför. Och den flyttar jag ut och trycker OK. Då ser ni, de följer med hela tiden ut. Beroende på hur jag flyttar min sketch. Och nu ska vi då göra den här path. Vi markerar första sketchen. Vi klickar på vårt verktyg. Lägger till objekt. Sådär. Och då ser vi att vi fick den här röda markeringen rakt igenom. Men däremot har jag inte valt den sista. Här ser vi att det är fortfarande rektangeln som är avslut. Och då fortsätter vi och gör likadant. Vi går ner på konstant, alltså snittomvandling. Väljer flersnitt. Lägger till ett snitt och så väljer vi den. Då slutar det med att vi har en rektangel som går över i en hexagon. Och så trycker jag OK. Och då ser vi hur den blev till slut. Då har vi skapat en kanal genom det här blocket. Där har ni den funktionen.
hur den fungerar. Hoppas att det är glädje. Vi fortsätter. Och då ska vi avsluta de här 6 olika funktionerna. Vi börjar med en skiss igen. Och den här gången lägger jag den i, vi ska se vad det blir här. Jag lägger den i XZ. Och där ska vi då skapa vi lägger en rektangel. Jag ska ta freehand-rektangel istället. Och så gör vi en sån där. Och trycker OK. Vi gör en revolve, eller ett varv som det heter. Markerar den och klickar på varv. Och då har vi samma sak, default, Z. Vi väljer X. Vi väljer Y. Sådär. Vi ska ta och snygga till de här kanterna lite grann. Vi markerar de här 2. Håller kontroll nedtryckt, klickar på dem. Och så väljer vi att vi ska fasa lite grann där. Vi kan ta 2 millimeter. Så där så blir det lite snyggt. Och så väljer vi då att vi ska ta vi ska se vad den tar vi. Sådär. Och nu ska vi då jobba med en ny skiss. Vi gör en som ligger då i YZ-planet. Vi gör en liten, använder polyline och så gör vi en liten sån här figur. Vi kan markera att den ska vara horisontell. Det som är viktigt nu i den här instruktionen är att vi vet hur mycket den här ska vara. Så vi markerar den och det står att den är 10,75 så vi sätter 10 där. Och sen ska den vara horisontell, det ser vi där. Och trycker close. Nu ska vi ta och använda det här verktyget som är subtraktiv helix. Vi markerar den och så klickar vi på det verktyget. Och återigen så jobbar den ju hela tiden default upp emot Z. Och där ska vi välja Y-axeln. Och då ser vi hur den snurrar runt. Och tittar vi här så står det pitch och height. Och pitch, det är avståndet från den punkten till den punkten. Det är pitchen. Och den är 17,08. Så sätter jag den 10,2. Vi hade 10 kommer vi ihåg. Här var 10. Så klickar man där så ser man hur den kryper ihop och det är 0,2 här emellan. Så vi går tillbaka och sätter då, vi kan sätta 10,5 kan vi ta. Så vi har lite marginal så vi ser lite grann. Och då ser vi hur när man tryckte OK att vi fick en revolve. Här ser vi då, och sen kan man ju då välja här att pitch and turns. Och här ser man då att lutningen är 10,5 som vi hade innan. Och det står att turns, det är alltså 4,8 varv. Så vi börjar här, 1, 2, 3, 4,8 runt. Den slutar där borta. Så här kan man sätta då hur många varv den här ska snurra. Och klickar vi ner igen så står det height turns angle. Och här byter man då höjd. Ser att den är 51. Vi kan ta 70. Då ser vi att den ökar upp. I och med att det står height turns angle. Så vi trycker cancel där. Och så dubbelklickar vi igen. Och så går vi till den vi hade innan. Pitch and height.
den. Och så väljer vi då att den ska vara höjd 100. Då går han upp till 100 och så kan man ju ställa naturligtvis hur mycket man vill ha. Och när man är nöjd med det så trycker man OK. Och då klipper den ut utifrån det du har valt där. Så då har vi gått igenom de här. Nu finns det ju flera olika sätt att använda det såklart. Men här har du en idé på hur man använder de här verktygen. Där har vi vår färdiga lilla produkt. Hoppas ni har varit nöjd med den här genomgången. Tack så mycket för att ni har lyssnat på det här. Hoppas att det har varit till glädje. Jag tycker i alla fall att det är väldigt, väldigt roligt att spela in de här filmerna på svenska. Och tack så jättemycket för alla de mejlen jag får. Det är jätteskoj att det är så pass många som tycker att det här är okej att visa filmerna på svenska. Så jag kommer att fortsätta att lägga upp lite instruktion på hur man använder FreeCAD och i första hand då Part Design. Tack så hjärtligt och på återseende.